Hejsan, hejsan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jag ska inte dröja för länge med det här avsnittet. Jag ska bara ta upp en av de motsägelser som vi brukar hitta i Bibeln, alltså den heliga boken hos kristna och också hos judar. För kristna, som ni vet, är varje mening, ord eller bokstav och till och med punkt i Bibeln är Guds ord. Snarare tror de att hela Bibeln är en uppenbarelse, som ni vet, från Gud till de skriftlärda med hjälp av den heliga ande. Ni vet det. Utan argument eller bevis. De bara säger att det är från heliga ande och det är någon slags uppenbarelse. De har bara deras påståenden och ord för att rättfärdiga och helga sig själva. Eller sina biblar eller böcker också. För att göra dem dyra och fina och intressanta. Och till och med de bryr sig om sina brev som kom framförallt i Nya Testamentet när det gäller kristna. Men frågan är, varför hittar vi, de andra som kanske är muslimer och andra, eller kritiker, hittar vi allihopa och ser och läser och till och med extraherar vi då alla dessa motsägelser, skillnader och brister ur boken? Och svaren är, antingen är det inte Guds ord alls, och detta är logiskt och korrekt, men vi kommer att se och diskutera den här frågan också. Eller antingen skrev de med egna händer och ljög för folk att det var en uppenbarelse fast det var bara lögner. Eller antingen skrev de det med egna händer och sen trodde folket och kyrkan så småningom i tid på egen hand att det var en uppenbarelse av vissa skäl, som typ politiska skäl, så att säga. Och vi kommer att diskutera det här och kommer att se allt som handlar om de här problem som vi kommer att diskutera och ta upp. Som ni vet, i dessa klipp och filmer kommer vi att fortsätta att gradvis avslöja och extrahera de uppenbara motsägelserna i urbibeln utan att behöva tolka och förklara, utan bara läsa och avslöja vad kyrkan försöker dölja och täcka. Idag kommer jag att jämföra ett par kapitler som ligger i Nya Testamentet, och för att vara exakt, en ligger i Matteus evangeliet och den andra i Lukas evangeliet. Och vi kommer att ta upp dem och kolla och se tydligt vilka stora skillnader och motsägelser och problem. Vi tar kapitel 8 av Matteus, Nya Testamentet. Matteus kapitel 8, nummer 5, från 5 till ungefär 9. 5. Du säger när Jesus, alltså Matteus 8, 5-9. Och jag ska ta upp det här, Swedish New Living Bible, eller Nya Levande Bibel, från översatt till svenska. 5:an alltså. När Jesus kom till Kafarnaum, kom en romisk officer fram till honom
och bad att han skulle komma hem till honom. Kom ihåg mig med den här och bad. Och bad att han skulle komma hem till honom och bota hans tjänare som låg förlamad och med svåra plågor. Ja, sa Jesus, jag ska komma med och bota honom. Då sa officeren, Herre, jag är inte värd att ta emot dig i mitt hem, och det är inte nödvändigt för dig att komma. Om du bara här och nu säger bli frisk. Jesus blev mycket förvånad och han vände sig mot folket och sa, jag har inte sett en sådan tro hos någon person i hela Israels land. Och jag säger er att många människor, likt denna romerska officer, ska komma från hela världen och sitta ner i himmelriket tillsammans med Abraham, Isak och Jakob. Lägg märke till att kapitel börjar, alltså kapitel 8, Matteus 8, 5-9 eller 10, börjar med att den där romersk officer kom fram personligen. Han kom fram personligen till Jesus och bad honom personligen att han skulle komma hem. Han pratade med Jesus, han bad honom och han kom personligen och han var fysisk stående framför Jesus Kristus för att bota hans tjänare som låg, som sagt, förlamad med svåra plågor. Och Jesus accepterade och svarade honom, ja, han pratar med honom ansikte mot ansikte. Ja, jag ska komma och bota honom. Jag ska komma med och bota honom. Och då, som sagt, sa officeren, Herre, jag är inte värd. Han pratar med Jesus fortfarande ansikte mot ansikte. Det finns inte någon slags som typ som skiljer dem, eller de pratar direkt med varandra. Jag är inte värd att ta emot dig i mitt hem, och det är inte nödvändigt för dig. Alltså han framför honom, de pratar med varandra, de ser varandra, de diskuterar med varandra, och du bara här och säger nu bli frisk. Alltså två personer, Jesus och den där romerska officer som sitter och pratar i den här kapitel, Matteus 8, 5-9. Det här som vi har lärt oss nu. Nu ska vi se i samma bibel, Nya Testamentet, annan kapitel som pratar om samma historia. Och kom ihåg att Josef i början, att för kristna är varje mening, varje punkt, varje ord, varje bokstav i Bibeln är Guds ord, inte något annat. Om det finns något motsägelse, då måste vi tänka om och fråga och ställa frågan om det är Guds ord överhuvudtaget. Och nu ska vi hoppa till Lukas kapitel 7, nummer 1, 2, 3, 4, 5. Och vi ska läsa lite samma historia, men på annat sätt. Och lite annorlunda, så att säga. Och jag själv kan inte tro än att det inte är Guds ord. Vi börjar med Lukas kapitel 7, nummer 1. När Jesus hade hållit hela sitt tal till folket, gick han in i Kapernaum, samma plats som vi sa förut när vi pratade om Matteus. En officer där hade en tjänare som han satte stort värde på. Tjänaren var sjuk och låg för döden. Då officeren fick höra talas om Jesus,
skickade han, skickade, kom ihåg det här ordet, skickade han några av judarnas äldsta till honom och bad honom komma och bota hans tjänare. Han kom inte ut. Nu säger Gud igen att han, de som fick uppenbarelse genom heliga ande, nu fick de annan historia. Så att den där romersk officer, han skickade en grupp av judarnas äldsta till honom och bad honom komma och bota hans tjänare. De kom till Jesus. Det är fortfarande den där officeren inte kommit fram till Jesus och inte träffat honom, inte pratat. De kom till Jesus och bad honom ivrigt. Han är värd att du gör detta för honom. Han älskar vårt folk. Och det är han som har byggt synagogan åt oss. Jesus gick med dem. Han har inte, i den här historien, inte träffat den där romersk officer. Jesus gick, alltså vi fortfarande i Lukas kapitel 7 och nu är det 6, nummer 6. Jesus gick med dem, han var nästan framme vid huset. Då officeren skickade igen några vänner och lät hälsa honom, alltså lät hälsa Jesus. Har inte mött honom, har inte träffat honom, inte sett honom. Och lät hälsa honom: Herre, gör dig inte besvär. Jag är inte värd att du går in under mitt tak. Därför ansåg jag mig inte heller värd att komma till dig. Förstår ni historien nu? Mannen kom aldrig till Jesus och träffade inte Jesus för att han tyckte att han såg jag mig inte heller värd att komma till dig. Men säg ett ord så blir min tjänare frisk. Och vi fortsätter med Lukas kapitel 7, nummer 8. Jag är själv en man som står under andras befäl och jag har soldater under mig. När jag säger till en gå, så går han, och till en annan kom, så kommer han, och till min tjänare gör det, så gör han det. När Jesus hörde detta förundrade han sig över honom och vände sig om och sade till folket som följde honom: Jag säger er, inte ens i Israel har jag funnit en så stark tro. Och de som skickats ut vände tillbaka och fann tjänaren frisk. Nu kommer vi att diskutera det här. Har ni märkt att i Lukas kapitel 7 från nummer 1 nästan till 8, han, den där italienare eller romersk officer, har inte träffat Jesus. Har inte sett honom. Han bara skickat folk till honom för att prata med honom istället. Ni vet, han skickade några av judarnas äldsta till honom för att be honom komma och bota hans tjänare. Och Jesus gick med dem. Och när Jesus var framme vid huset, då officeren skickade några vänner igen och lät hälsa honom bara: Herre, gör det inte besvär. Jag är inte värd att du går in under mitt tak. Och så vidare och så vidare. Jag vill bara säga, samma historia, samma person, samma romersk person, officer, samma historien, samma, men de berättas annorlunda i Matteus och annorlunda jämfört med Lukas. I Matteus kapitel 8, 5, nummer 5 till kanske 10, 9, ni kan läsa själva hela de här punkterna, de här numren. Alltså Matteus kapitel 8 börjar med nummer 5.
Han träffade Jesus. Han pratade med honom. Han bad honom. Han gick med honom. Alltså de hade en sikte mot en sikte. Så hur kan Gud glömma eller säga motsatsen? I första i Matteus, då träffades, pratades och gick tillsammans och hjälpte honom. I andra Lukas kapitel 7 börjar nummer 1, 2, 3, 4, 5 berättar samma historia. Och de var på samma plats, samma område, men den där romiska officerare har aldrig träffat Jesus, aldrig sett honom, aldrig sett hans ansikte, eller Jesus sett hans ansikte, eller de diskuterat eller pratat, eller hur kan heliga anda glömma att uppenbara till Matteus en historia på ett sätt och uppenbara till Lukas samma historia, samma plats, men på annat sätt. Det betyder här att det handlar här inte om uppenbarelse, om man ska dra slutsatser. Det handlar här om att folk, de kanske skriver bara som vanliga författare. De skriver vad de hörde, vad de fick av människor verbalt. De hörde de här historier från folk, och en av dem hörde historien Matteus på det här sättet, och den andra hörde historien genom folk på annat sätt. Och här har det inget att göra med uppenbarelse eller Guds ord, eller att de andra var alltså hade hjälp med från heliga andan, eller de här historier som folk försöker övertyga de kristna som bara lyssnar och tror blint utan att tänka. Och jag hoppas att ni trivs med den här historien och ni märker skillnaden. Och det är som sagt från början, det borde inte vara någon skillnad mellan historierna egentligen i samma. Och framförallt, det handlar inte om att en är i Nya Testamentet och den andra i Gamla Testamentet. Nej, båda två i Nya Testamentet, en i Matteus och den andra i Lukas. Och det är bevis på att här handlar om en bok som liknar vilken bok som helst i världen. Författare kan ljuga, kan skriva fel, kan ha hört bara från olika människor på olika tillfälle, och det som handlar om. Och jag bestämt säger att det är inga Guds ord och det är bara snack. Som ni vet att Matteus och Lukas är två av de fyra evangelierna, de fyra viktigaste evangelierna, plus de andra breven och andra biblar, små biblar som skrivs av andra. De här fyra evangelierna, de är första i Nya Testamentet, och Matteus och Lukas är två bland dem. Och de borde vara rena, eller bör vara rena, utan motsägelser. Och jag hoppas att ni trivs med mig. Tack för mig, och vi ses fram till nästa avsnitt. Och vi kommer att diskutera andra motsägelser, som vilket är många i Nya och Gamla Testamentet. Vi ses, vi hörs. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.